Alltså shit. I got this så mycket saker som man kan göra. Alltså det här är skit. Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Hoppas allt är jättebra med er där ute som vanligt. Idag har jag tänkt bjuda på en GKs Ullared-haul som ni redan såg på beskrivningen. Det verkar som att ni tycker om dem, så jag tänkte att då gör jag en haul på det igen. Idag är det lördagen den 9 september och jag var i Ullared igår. Yes, och jag har handlat inte så lite saker. Det är mestadels hästagrejer. För det var lite därför jag körde ut där, för att jag behövde rätt mycket hästartecken. Jag har ju dock ändå liksom, rätt många hästar hemma och de behöver tecken och de går sönder och ni vet hur det är. Men jag tänkte att jag kör alltihopa. Jag har bara precis sitter i köket nu, för jag har lagt in det i köket så att jag kan göra den här haulen. Och sen så ska jag ut och packa upp allting. Och det känns som att det är ett berg av saker. Ja, men så är det. Så jag tänker att vi kör igång helt enkelt. Så snabbt som möjligt. Jag börjar här med den första påsen jag har här. Och jag bara tänker köra på, för att annars kommer det att ta jättelång tid, för jag har handlat massor liksom. Vanliga tops, inte så roligt. Jag försöker berätta priserna på vissa saker, kanske inte allting, för att jag känner att det kommer ta för lång tid då helt enkelt. Kommer det göra. Kalsonger till min man, inte heller så spännande. Här har jag köpt raggsockar. Jag använder jättemycket raggsockar hemma på gården när jag fryser på kvällar och sånt, nu när det börjar bli höst och vinter. Jag köpte på riktiga ylraggsockar. De kostar 49,95. Känns jättesköna. Jag sliter sönder sådana och trampar sönder de hälarna varje år. Det ligger helt blandat här, så det kommer bara komma random här, för jag kan inte hålla på. Här har jag köpt ett par häststrumpor. Ridstrumpor alltså, med helt klassiska blå med lite grå rutigt där och en häst sån. Och den kostade 24,95 kostade de. Sen har jag köpt hästlindor, 4 stycken flislindor, 4 meters, som jag har när jag lindar med benen på kvällarna och sånt med paddar. De är från Hansbro, de vanliga, men de kostade bara 69,95. Så jag tyckte det var rätt så bra pris. Och så var det 4 meters. Yes, sen har jag köpt ett mobilskal från Idol of Sweden. Jag har ju redan en sån mobilskal, ni säkert har sett, som jag köpte från Idol of Sweden, ni som följer mig. Men de kostade 299 originalpris. Jag köpte det på extra pris då när de hade rabatt. Men de kostar bara 119 på Ullared, om det är någon som är intresserad. De finns till alla telefoner där i jättemånga olika mönster. Jag tog det här mönstret. Jag måste dock laga min telefon, för den är kass. Sen blir det nya bäddset igen. Till min och Mattias säng. Ungarna har massor redan. Det blev i grå. En mörkgrå och ljusgrå, så är det med text där. Jag vet inte om ni kan se, det står text. Bedtime story. Once upon a time. Och sen står det en jäkla text där. Tyckte de var lite coola. Lite egna. Så det blev, det ska jag in i tvättmaskinen och tvätta idag. Sen köpte jag block. Kollegieblock. Linjerat. 5 stycken för 29,95. Kan aldrig få för mycket av. Jag antecknar alltid vad jag ska göra varje dag, och ungarna behöver också. Och sen köpte jag ett likadant fast ritat, 5 stycken för 29,95. Lite rätt som, det var till Johannes, min son, för att han ska kunna göra typ matteläxa som vinklar. Tamponger. Typ 20 spänn. Och sen köpte jag sån här Deostick Rexona, använder jag. Och kostar 21 kronor stycket, ja. 2 sådana. Jag använder nästan bara dem. Så det var en kasse. Sen har jag lite mapp här, en vanlig sån mapp. Och den kostade 9 kronor. Jag hade tänkt att jag skulle ha mina öppna banor, sådana här skrifter. De här jag skriver ut med öppna banor.
Då tar vi nästa. Mer kalsonger åt min man. Ser ni priset? 99 kronor för 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken helt vanliga svarta kalsonger. Mer raggsockar. Köpte på häravdelningen. De kostade, vad kostade de? Vad kostade de? 20 någonting, ja. Helt vanliga sådana, för det är så här, jag sliter ju sönder dem. Så att jag köpte två par, ett par grå och ett par med svart på. Jättesköna. Sen blir det en massa trosor igen. Jag tycker de här är skitbilliga och bra. Vanliga svarta klassiska stringtrosor. Tre stycken för 30 kronor. Nu ska vi se. Sen blev det en jättevarm och gosig tröja. Som jag köpte typ på sportavdelningen. Fast jag ska ha den när jag rider. Sån här grå, jättegod. Ja, den var så... Gosig, jag kan inte ta på mig den nu. Med luva. Och den kostar 129 kronor. Jag tänkte jag skulle ha den under västen när jag rider. Supergod. Och sen blir det faktiskt en typ kavajkofta. I plommonlila. Den ser ut så med sån här... knappar på, jag vet sån här... man kan ha den som en liten kofta eller över en klänning eller linne eller vad man nu vill. Den kostar 179, pink dake. Och den köpte jag i XS. Så. Sen kommer här en hästjacka i marinblå. Ska se. Oh, gud. Vänta om ni kan se den så bra där. Men den är rätt så... Det är så en ullig god krage här inne. Ingen luva på den, helt vanlig med hög krage för nacken när det var kallt. Och sen är det figursydd. Och sen är det jävligt sådana silverdetaljer här med fickor här. Och den kostade 299. Man kände att den var varm. Men den kan inte supervarm till värsta kalla vinter, så tänkte jag så snart bara använda den. Matlådor som jag nu har rökat ja, skitsamma. Matlådor för de kostade, ska vi se, 7 kronor stycket. Nyttigt och bra. Lägger det där borta. Sen har jag köpt en underställströja. Träningströja eller underställströja, klassisk vit och grå och svart. Som jag också tänkte ha när jag ska rida. Jag har några stycken gamla sån krafter som de är rätt gamla nu. Den kostar 129 kronor. Så. Och sen ska vi se här. Jag köpte ett par ridvantar. Och det här är det roliga. Alltså jag köpte ett par innan. Ett par ridvantar som jag är skitnöjd med. De är till och med bättre än rökelvantarna enligt mig. Och jag trodde jag köpte dem på högs, men det hade jag inte. Och nu såg jag att det var Ullared jag köpte dem på. Alltså jag är så nöjd med vantarna alltså. Det är grepp där på insidan, nästan bättre grepp än rökel. Och... Ja... Den kostade 49 kronor gjorde den. Och det är lite prisskillnad mot rökelvantarna. Så de, jag är jättenöjda med de vantarna. Nu ska vi se här. Oj vad det var halvrörigt här. Här har jag råkat få med. Det är en tröja till Johannes. Vi handlade massa kläder till barnen också. Men det kommer inte vara med här idag. För att jag hade lagt in och mamma har tagit hem Johannes. Och hon har tagit med sig hans kläder. Och vi skulle prova det. Så köpte jag en... sån här lite längre stickad lös tröja med krage, ljusgrå. Som jag hade tänkt att jag skulle ha bara typ med strumpbyxor eller tights till. För den går precis ner om rumpan. Tänkte mest ta den hemma faktiskt för att den verkar väldigt skön. Och den kostar 169. Så jag tänkte det kan vara skönt att ha en sån liten flummig nu när det blir kallare om man är... Ja, lite förkyld och sånt som jag är just nu. Så jag köpte faktiskt en pyjamas. Med halvlångarmad tröja och ett par rutiga typ den är lila rosa eller vad man ska säga.
Så ut så. Det är rätt så kallt hemma så, så nu börjar det bli kallt snabbare tycker jag. Och sen så en byxa till. Pyjamasbyxa som också var rutig. Och den kostade, vi ska se vad kostade den, 29 va? Ja, 129 för två sådana delar. Nu ska vi se. Och sen köpte jag... kan ta det först. Nej, det är inte heller min. Köpte ett par vantar till, ridvantar. För jag tänkte att i och med att de är lite tunnare, men jag är så frösen och fingrar och sånt liksom. Så de här är lite softshell. Med rejält grepp. På, med såna hovar där i glitter liksom. Men lite tjockare liksom. När man fryser. Och de kostade 69 tror jag. De var lite dyrare. Ska vi se här. Så köpte jag en mössa från Svea. Svart, helt vanlig. Sån. Och sen köpte jag en sån här tunn mössa. I ljusgrå som man kan ha ny typ. För jag är förkyld och jag vill inte bli dåligare. Så det är bara en sån typ för 20 kronor. Och den andra kostar nog, jag kommer inte riktigt ihåg vad den Svea kostar. Den kostar 30 någonting kanske. Och så är mer trosor, såna här vanliga hipster. Samma pris, 3 för, nej det är 2 för 30 på dem. Såna bomull på denna. Och likadana vita. Så. Och sen stringtrosor i vita också. Som jag hade visat innan, svarta för 30 spänn där. 3 stycken på dem. Så, ska vi se. Och sen köpte jag en vanlig BH och trosa. Ett set liksom. I blått. Så ser de ut med lite prickar på mönstret där. Och så en trosa till där. Och BH:n kostar 6, eller 49,95 kostar trosan. Och BH:n kostar faktiskt 89,95. Gjorde den. Så var ett set där. Och så köpte jag ett set... till i plommonlila. Så ser den ut. Och sen en som trosar till där också. Ett set där. Sen kostade också 49,95 och ja, 69,95 tror jag den kostar någonting. Och sen blev det 2 MSM som jag dricker. Och de kostar 59 stycket, så de är billigast att köpa på Ullared. Så, det var det. Okej, tredje kassen. Jag tar en kassa först här nu. Köpte strumpor till Mattias. Svarta, typ 10 stycken pack. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad de kostar. Ett par strumpor till mig. Samma märke, typ 29 eller 30 kronor. Svarta med en sån gråvitt mönster. Nu ska vi se, så köpte jag hästsalva. Den gamla klassiska skillingarissalvan som jag är jätteglad för. Och den kostar väl... Vad kan den ha kostat? Den kostar nog 69 någonting. Den var ändå stor burk liksom. Min är snart slut. Jag brukar ha den på sår och sånt ibland. Och sen ska vi se. Köpte jag en Jodie Pax sårspray. I en sån här sprayflaska. Jag har sån man kan blanda själv. Nu vet man blandar ut den. Men jag tycker de här nya är jättesmidiga nu på sår. Du bara kan spraya liksom och rengöra. Så den sån köpte jag. Den kostar nog typ 70 kronor någonting. Så den kostar. Yes. Så lite sårgrejer. Och sen köpte jag... Nu ska vi se här. Köpte grimma. Jag skulle hitta grimma, men jag hittar faktiskt inte många grimma just full. Ja, jag ska bara, det här är bara en sån här helt vanlig extra grimma. Den kostade 24 kronor. Ifall unga så de förstör grimmorna liksom. Så jag köpte bara en sån så jag har extra.
För det har jag inte den. Sen fick Karl och Zäta två nya vardagsrimmar lite finare. Så att de gamla kommer också ha som extra. Och jag tror de kostade... Gick de? För jag har ju faktiskt kvitto här. Jag ser här evigt. Så ska jag hitta dem liksom. Jo, de kostade 99. För de kostade lite mer. Det var det jag tänkte att de var... de är blåa med sånt här vit lud liksom. Så får vi se hur länge det är vitt. Men man får ju tvätta dem. Så det blev varsin sån till Karl och Zäta. Och sen två såna här pigborstar. Alltså skojar jag inte med 8 kronor stycket liksom. De ser exakt likadana ut som de här andra som är dyrare. Så jag bara så bra, tack. Billigt och bra. Sen har jag köpt såna här första gången Nutrilicken. En äpple och en i morot. Och de kostar 39,95 stycket. De sa high vitamins och mineraler ju. Healthy hovformula. Antioxidants. Och ska jag vara ärlig så vet jag inte riktigt. Men jag ser att folk ger det här liksom att hästarna får slicka lite dagligen på dem. Nu har jag ju mina salter och mineraler och allting. Men jag bara tyckte att jag kunde köpa och jag ska prova dem. Så kan de få slicka i sig. Tydligen så ska de slicka i sig där jag får rätt så bra dagligt behov. Eller om jag har förstått rätt. Jag är inte säker men så tror jag det i alla fall. Så 39,95 för dem. Sen har jag då köpt en jäkla massa saker här till... jag har köpt från Triken. De här svarta påsarna jag vet att jag använder. MSM. Har jag köpt 2 stycken påsar. De här små, det här är en större förpackning. Än de vanliga till mig, jag vet inte om det står. 600 gram eller typ en sån vanlig. Och här är typ 1000 gram med de här stora. Och en sån här typ på Cash eller Hyllinge, så här Citygross billiga. Kostar 299. Och nu ska vi se om jag, så jag inte ljuger. Men jag ska se här nu så jag inte är helt ute och reser här. Så vad vi hade den. Nej, såklart inte varför jag ska hitta. Ja men gud, ska det vara så svårt att hitta den just nu bara för det då? Där ja! En sån här liten förpackning kostar 299 på det billigaste stället typ där jag brukar köpa. Och den här stora kostar 219 pulared. Så det skiljer rätt mycket, det är 1000 gram i den där. Jag köpte 2 såna, det skiljer rätt mycket på dem alltså. Och sen så har jag köpt tillbaks den här fokusen till Zäta. För att nu har jag liksom hållit på och tjabbat här, utvärderat och hållit på. Och för er som inte vet så MSM, det förbättrar syresättning och återhämtning på hästen. Den där, och det är till Zäta han ska ha det. Och sen fokusen har jag berättat om innan. Den är för en lugnare och mer fokuserad häst. Och jag har liksom provat nu andra grejer. Men jag känner att jag vill ha fokus. För den känns bra liksom. Och det roliga är att de kostar också 299 för de här små. Och här kostade den, vad var det? 219 stycket. 219 stycket, ja. Kostar de. Så det är jäkla skillnad på priserna, alltså. Så det blev att jag handlade rätt mycket sådana grejer. Jag ska säga, jag handlade 2 stycken foderspannar till. Sådana här som jag redan har. Och de kostade väl 9 kronor stycket. Gjorde de. Och kolla, har jag en godis som skulle äta lite grann, men det blev inte av. Sen köpte jag lite sådana här för 6 kronor. Paddar till ansiktet. Raklödder, 2 stycken för typ 59,95. Sen köpte jag tandkräm. Jag började köpa den här Oral-B tandkrämen som jag är jättenöjd med. Jag brukar köpa den i blå.
Och den typ kostar på den billiga ställen hemma 28 kronor typ. Och här kostar den 19. Så jag köpte två stycken blå vanliga. Och sen köpte jag en sån här likadan fast whitening. Och det är samma pris på den. Och sen köpte jag en när jag sprang förbi på sminkavdelningen. En highlighter. Jag ska bara prova. Jag vet inte om den är bra. Men jag tyckte den såg rätt så trevlig ut i färgen. Ja, och den vet jag inte riktigt vad den kostade. 20 kronor kanske. Så, ska vi se. Sen har jag köpt såna här förskinspaddar, men de är inte till mig. De är till ett par kompisar. Som skickar med mig att köpa dem. Vi har redan såna. Men det är äkta förskinspaddar i storlek M till storhäst. Och de kostar 449 stycket. Ja. Så, slänger vi bort dem där. Smack. Sen har jag köpt... jag brukar ha B-vitamin vid pälsfällning och pälssättning nu. På höst och vårkant. Jag har inte B-vitamin alltså året runt. Eller jag har ju, för jag har mineraler. Så där är ju där i. Men extra då om man snackar om tillskott. Och jag köpte faktiskt det här Klaver. Jag har aldrig köpt det innan, men jag köpte från Klavers... istället så att säga. Och där, jag vet inte hur mycket det är, ett kilo ja, och den kostar 99 kronor. Så att jag ska börja ge mina det nu, tänkte jag. För jag vet att Karl den äldre, han tappar extremt mycket nu på äldre dag vid, när han sätter päls och fäller päls. Och sen så nypan har jag ju också till Karl för rörligheten och ja, de är direkt på antioxidanter och näringsämnen och sånt i nypan, så att men just för rörligheten har jag, i och med att han är äldre nu, så han ska bestel och så. Och det är också ett kilo. Så, och den kostar 299 för ett helt kilo liksom. Också i det market. Jag brukar köpa annars Back on Track på Högs. Men nu blev det, de hade ett, eller jag valde detta här nu för jag tänkte jag skulle ha det. Ja, och sen har jag ju mineraler och vitaminer på mina hästar. Där de har allt i pellesform. Och det är den här jag har. Vita får. Från, och det är 10 kilo en sån. Det finns även att köpa en stor säck. Men nu köpte jag den. För den här kostar 299. Hemma. Och här nu kostar den 219. Så jag tänkte att du köper en sån också. Så att jag har handlat en hel del hästasaker, ja. Mm. Och sen köpte jag ett spö. Med typ 70 cm sån vardagsspö. Med bra sån grepp på, som jag tycker om. För mitt håll har gått sönder helt lite. Och det kostade, eller en meter så är det ju, om vad säger jag. 49,95 kostade det. Och sen har jag köpt fasta till stället. Såna här kostar bara 39,90 där. Så jag köpte två såna nya. Inte så intressant, men det gjorde hon ändå. Och nu ska vi se här. Här har vi ett schabrak köpte jag. Jag köpte faktiskt bara ett schabrak. Och det är till 10 i svart. Med silverpaspal och lite vitt. Och så är det en häst i silver. Och så massa bling-bling. Check, men det är jättefin i svart. Jag tänkte, jag vet inte om ni kan se den här. Jag tänkte så här. Vad har ni gjort med det här? Jag kan inte se den här. Så ser det ut. Och sen ser det ut så med en fin liten häst och så lite bling-bling runt. Jag tyckte det var jättegulligt. Lagom liksom. Och det är storlek fil och det kostar 199 kronor. Så det ska man få ett checkmate. Och sen har jag köpt en massa tecken. Ja. Jag behövde ju en hel del tecken. Så det har jag köpt. Jag har köpt blåa ringtecken. Blått och svart. Med lite flisfoder i. Det ena ska vara tunghästen. Och ett ska jag ha till en annan. Men ja, de kostar 299. Gör de med flisfoder i. Och där är två stycken. Där ligger det andra så.
Och sen köpte jag ett fleecetäcke. Vanligt fleecetäcke med blått med gulkant. Och en gulkrona, där står det Christian. Det ser ut så. Ser det ut. Jag kan inte plocka upp allting så ni får se. Och det kostade också typ 199 tror jag det kostade. Ja. Och sen har jag köpt ett, nu ska vi se här vad jag har köpt. Det här blev lite hallå. Ja. Här har jag köpt ett innetermotäcke med hals. Jag har köpt ett innan som jag var jättenöjd med till och med magplatta i blå. Men det fanns ingen med magplatta så det är kryssjordar, men det är i alla fall med hals. Och det är 200 grams fleece i blått. Blått med vitt kant. Det visar det också här. Så ser det ut. Och det kostade 349 kronor kostade. Och jag kan säga att jag har varit nöjd med det förra, så jag kommer säkert vara jättenöjd med detta också. Så köpte jag ett utetäcke, 200 grams. Det är tyvärr utan hals, jag hittar inte ett sånt med hals. Och det är blått med orange, typ passbalkanter. Helt vanligt liksom, 200 grams utetäcke. Utan hals då, och det kostar 299 det också. Och sen köpte jag, ska vi se här, ja, ett utetäcke till som är 300 gram, så det är med hals. Och det är, ja, 300 gram med hals, blått. Och det är blått med, det är blått med en sån rätt så rejäl färg på. Och det kostade 349 det också. Ja, de där lite tjocka i 349 kronor. Precis. Yes. Och sen har jag köpt hästagodis från Jackson. Jättemycket. Typ 3 kilo morötter. För 59. Och 3 kilo samma fast äpple för 59. Ja. Det var allt jag handlade och det var inte så lite känns det som. Ja. Nu ska jag bara plocka in allting också. Ja. Har jag en röra, men jag ska gå ut med alla tecken i alla fall och jag ska prova tecken så småningom. Ja. Och jag tänker att jag gör en video också när jag provar tecken också. Så ni får se det. Men det var allt för denna gången. Och tyckte ni om den här videon och vill se fler haul så glöm inte att tumma upp klippet. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Och till nästa gång så får ni ha det bästa allihopa. Hej då!